Musikskolan på Gotlands turné. Det var så här att helgen 23 till 26 maj så for 100 människor från Kristinehamn och gjorde lite PR för våran kommun på Gotland, Visby. Vi var nere på en stor festival som sagt, som då inleddes på lördagen med en parad genom Visbys fantastiska gator och vi avslutades på ett stort fält vid ringmuren. 44 orkestrar deltog, allt ifrån de professionella Gotlandsmusiken ner till barn som åkte Gotlands tåget, en liten turisttåg, och spelade fioler. Och en mycket stor manifestation för musik och kulturverksamhet som vi håller på med bland ungdomarna. Thank you.
söndagen sen ägnades åt en jättemaratonkonsert i Almedalen som började 10.00 och pågick till 17.00. Där hade alla orkestrar varsin konsert på 25 minuter. Och sedan så var det så kallade kompisspelningar vid tre olika tillfällen där alla då spelade helst samma låt från scenen. Det hela heter ju då Musse Combo Festival, vilket innebär att Musse Combo är ett läromedel med arrangemang på låtar som är spritt över hela landet. Därför så kan man sitta i Luleå och öva på samma bit som vi sitter och övar på i Kristinehamn. Och på det viset direkt spela tillsammans. Det avslutades då med att alla deltagare spelade några låtar ihop. Och då var vi uppe i nästan 1100 ungdomar som stod på scenen. En fantastisk känsla som musiklärare att få höra och se. Nu.
Musikalfräsarna, musikskola Kristinehamn, tackar för sig med Bara hon älskar mig. Jag hoppas fler älskar oss alla idag. Tack ska ni ha.